Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Vi är här för att be om Guds välsignelse över er och för att dela er glädje. Och vi börjar med att sjunga alla tillsammans. Psalm 411. En fin liten poetisk psalm om hur vi människor finner till varandra. 411. Dig vill vi prisa för livet som oerhörligt förnyas. Äktenskapets mening, det är att ta emot och ge vidare den kärlek som är av Gud. Att ingå äktenskap är att säga ja till varandra, till kärleken som gåva och uppgift, och att tillsammans bidra till ett gott samhälle. Inte nu! I lokalen!